Else-Britt Jarfelt har kämpat mot myelom i 13 år. Det är blodcancer som inte går att bota. Det värsta är väl att jag är medveten om att jag inte kommer att bli gammal. Och att man orkar inte vara med som man vill. Varje år drabbas cirka 600 svenskar av myelom. Nya framsteg inom cancerforskningen har gjort att de som insjuknar kan leva längre och bättre. Men det tar för lång tid för de behandlingarna att nå svenska patienter, tycker Blodcancerförbundet. Landstingen säger att det är en kostnadsfråga. Vi vill givetvis att patienterna ska få tillgång till bra läkemedel. Men vi har också en skyldighet och vi måste då titta på både dess effekt och dess kostnadseffektivitet och också titta över prioriteringarna som gäller kostnader för nya läkemedel. Ja, det känns ju lite förlorat. Man skulle ju vilja att, har EU godkänt något så vill jag ha det nu.